Det är höst vid Vindelälven. Under sommaren har den outbyggda älven fyllts med lax och havsöring som vandrar upp från Östersjön för att leka i älven. Men även fast Vindelälven har skonats från utbyggnad av vattenkraftverk möter fiskarna som vandrar upp i älven idag inte samma miljöer som de mötte för ett par hundra år sedan. Vindelälven och dess biflöden har likt alla andra större vattendrag i Sverige påverkats hårt av flottningen. Flertalet vattendrag i Sverige, eller kanske framförallt i norra Sverige, har varit föremål för flottledsrensningar. Helt enkelt för att transportera virke effektivt från inlandet till kusten. Och det var just vid kusten vi hade de här sågverken och så vidare. Och de här flottledsrensningarna, de har inneburit ganska stora förändringar på vattenmiljön. Och kanske största förändringen skedde under 40, 50, kanske delar av 60-talet då man rensade de här vattendragen maskinellt med schaktmaskiner helt enkelt. Och det är just de rensningarna som vi nu för tiden återställer genom att lägga tillbaks det här materialet tillbaks i vattendragen då. I syfte för att återöppna tidigare avstängda områden, skapa en mer naturlig och mer varierad vattenmiljö då. Till gagn för fisk och övriga organismer som är knuten till de här miljöerna. Men det är inte bara Vindelälvens huvudfåra som har påverkats av flottningen. Sidovattendragen, som är uppväxtområden för småfisk och lekområden för havsöring och stationär öring, är kanske i ännu större behov av återställning. Det vi gör framförallt är ett ganska omfattande så kallat LIFE-projekt som Umeå universitet är projektägare till. Det är att vi återställer de här sidovattendragen så långt som är möjligt och med de metoder som vi har idag. Och det som har varit speciellt i år är att vi har i sidovattendrag, det var tidigare även återställt. Vi har spetsat de återställningarna så gott vi har kunnat, för att man från forskningens sida har visat på att även fast vi har återställt de här vattendragen så har vi saknat vissa strukturelement som man har tagit bort under flottledsrensningarna, som är svåra att liksom direkt återföra i direkta omgivningen längs bäcken i form av flottledskonstruktioner och så vidare. Och det är riktigt, riktigt grova block. De rensar man ju bort genom att man sprängde dem och sen schaktar man upp dem eller bar upp dem manuellt eller något sånt där. Så grova block har vi saknat efter våra återställningar. Dödved har vi även saknat också på grund av att den döda veden rensar man ju bort i och med att det utgjorde ju liksom hinder för virkets framfart längs vattendraget. Plus att strandskogarna var ju väldigt, väldigt attraktiva att hugga ner. Så att det liksom, i och med att det var låg nära transportleden. Så många av de strandskogar som vi har, de har varit liksom föremål för huggningar. Och på så sätt kan inte det här naturliga infallandet av dödved ske till vattendragen då. Och slutligen grus. Alltså då pratar vi som är intresserade av fisk framförallt om det som vi säger lekgrus. Alltså grus på mellan 2-5 cm i fraktion. Alltså sidovattendrag där vi arbetar med lekområden och framförallt i sidovattendrag där vi har ett befintligt öringbestånd så ser man ju liksom resultaten med lekbottenrestaureringarna direkt visuellt. Liksom. De hittar de här områdena direkt bara lekfisken finns. På hösten, under ungefär en veckas tid, är det extra lätt att se resultaten av återställningarna. De återställda sidovattendragen fylls med öring som är där för att leka. Och det är inte ovanligt att se flera stora öringhonor stå och piska i ordning lekbottnar. Medan hanarna jagar iväg varandra och konkurrerar om platsen bredvid honan för att få befrukta dess rom. Thank you.
men det är inte alltid man lägger dit så kallat lekgrus i bäckarna. Ibland kan man använda sig av materialet som redan finns där. Här, vid ett av Vindelälvens sidovattendrag, använder sig Daniel Jonsson av Hartijokke-metoden för att bygga lekbottnar åt öringen. Detta innebär att man tar fram det grus som redan finns på botten. Man tar undan det material som är för stort och för smått. Allt för att skapa en perfekt lekplats. Ofta är dessa platser belägna på nackar vid sjöutlopp, där stora fiskar vågar sig ner. Samt att man får en jämn ström som silar genom gruset. Och på så sätt syresätter det rom som ska komma att ligga inbäddade under gruset efter öringarna har lekt. Just den här lekbottnen intas bara några timmar efter arbetet är klart av ett öringpar. Bakom den stora hanen glider snart fram en mindre hane som hoppas på att obemärkt kunna glida fram och befrukta några av honans rom. Men han blir snabbt ivägkörd av den större hanen. Även fast den här lekbottnen är iordningställd åt öringarna krävs det att honan borstar till bottnen lite extra. Allt för att gruset ska bli så perfekt som möjligt att lägga rommen i. Ynglen som kommer kläckas på den här lekbottnen efter vintern har betydligt mycket större chans att klara sig än det som kläcktes här förra året. För bäcken nedströms är återställd och de naturliga gömställen som ynglen har haft förr i tiden är nu tillbaka.